Hej, Johan Falk heter jag. Här kommer en snabb version om hur man kvadratkompletterar andra gradsuttryck med hjälp av ansättning. En metod som jag tycker är jättefiffig för det här. Jag har ett exempel här som är lite svårare än sånt som jag har sett tidigare kanske. Jag vet inte om du har sett det här förut. Vi ska skriva om 2x kvadrat plus 10x minus 3 till kvadratkompletterad form. Och receptet för det här är, som vi kommer att använda hela tiden med kvadratkomplettering, att vi gör en ansättning, det heter så på finspråk, att vi säger att vi vill ha någonting som är a gånger x plus d kvadrat plus e. Och så ska vi försöka hitta värden på a, d och e. Det här tar vi och utvecklar till ett längre uttryck, alltså utvecklar hela det här uttrycket. Jämför term för term med det vi vill ha här. Och så ser vi vad a, d och e måste vara för att det här ska vara samma sak som det. Okej, så metoden är så här då. Vi tar a gånger x plus d kvadrat plus e. Utveckla kvadraten, då får vi det här. Och sen så multiplicerar vi in a, då får vi det här. Och det här gör vi med kvadreringsregeln och vanliga regler för att multiplicera parenteser och sånt där. Inga problem med det. Sen jämför vi det vi har. Vi har ax kvadrat, det ska bli 2x. 2 gånger a gånger d gånger x ska bli 10x. A gånger d kvadrat plus e ska bli minus 3. Det här ska vara samma sak som det. Vad betyder det? Jo, så här, om vi kollar. Ax kvadrat måste vara samma sak som 2x. Så a är lika med 2. Det vi har här då, 2a dx. Det är samma sak som 4 dx. Ska vara 10x. Ja, då kommer vi fram till att d är 2,5. Här är sista biten, vi jämför de grejerna som inte innehåller några x alls, de kallas konstanter. A d kvadrat plus e, kom ihåg då att upphöjt till går före gånger, så vi måste ta 2,5 upphöjt till 2 innan vi tar det gånger a här. Så står det här, om vi gör det, 12,5 plus e är minus 3. Och då kan vi få fram att e är lika med minus 15,5. Så, då vet vi att det här andra gradsuttrycket vi hade, 2x kvadrat plus 10x minus 3 är samma sak som 2 gånger x plus 2,5 upphöjt till 2 minus 5,5. Vi har hittat värdena på a, d och e som gör att de här är samma. Är vi osäkra kan vi testa att utveckla kvadraten, ta det gånger 2 och ta minus 15,5. Då ska det bli samma sak som vi har där. Det var det. Och nu är det bara att träna då. Och det finns ett litet skript där du kan träna, nöta med det här. Och gör gärna det. Det finns förresten på den här adressen. Nu ska vi se, plocka ner så vi får se. På den här adressen. tinyurl.com/kvadratkomp. Gå dit och träna. Vi ses. Hej då!